Hjärtligt välkommen hit, Hanna Halpern. Du är vd för Restaurangakademin och dessutom vår general i årskock. Det är helt rätt. Ska vi inte ge Hanna en applåd? Oj. Ja, nu är vi igång igen. Det känns jätteskönt att vara igång igen med finalen i årskock. Och i år är det ju helt speciellt med 30-årsjubileet. Kan du berätta någonting som är, vad är det som är just speciellt i år? Ja, då är det inte bara finalen som är så speciell för i år, utan jag tycker att hela uttagningsprocessen har varit speciell och annorlunda. Först och främst så hade vi 146 som skickade in recept som ville vara med och tävla, och det är inte så speciellt. Det är många och det är många bra recept. Vad som var speciellt där var att vi hade dubbelt så många kvinnliga kockar som skickade in. Så det är speciellt. Mm, mycket speciellt. Sen vad som också var speciellt att vi hade semifinaler och sista chans ute i landet. Och de var som minifinaler. Och inte ens minifinaler. Jag kan väl säga så här, när vi var i Göteborg till exempel. Och vi har varit i Göteborg för ungefär 7 år sedan med finalen. Vi var på samma ställe, hade lika många besökare på semifinalen som vi hade för 7 år sedan på finalen. Så det är speciellt. Så att matintresset och antal duktiga kockar som är intresserade och möta andra duktiga kockar och bönder och så, det bara ökar och ökar. Och sen kan jag ju tycka också att med våra finalister i år är väldigt speciella. Mm. För att det är många duktiga finalister. Nu är inte jag kock, så att jag kan inte riktigt säga att jag tror den här kommer vinna eller den här vinna. Men de kockar som jag pratar med har svårt att tippa. Det är ett tufft startfält, det är helt klart. Det är väldigt tufft. Otroligt begåvade, duktiga kockar. Från början så hette inte tävlingen Årets kock. Nej, den heter Guldmedaljen. Eller vad heter den? Gastronomiska akademins mejerimedalj. Mejerimedaljen heter den. Men då var det faktiskt media som ändrade rätt så snabbt till årets kock. För det blir helt enkelt årets kock. Ja, just det. Man blir detta års kock. Ja. Men då var det också så här att i början så hade man årets kock i december. Så att det var liksom förra årets kock. Och sen insåg man ju rätt så fort att december är ingen bra månad att få duktiga kockar till att tävla. Nej. Så då blev det flyttat till slutet på januari, början på februari. Du har varit med oss nu i 12 år. Ja, 11. Ja, men vi säger 12. 12, okej. Okay. Hur tycker du att tävlingen har utvecklats under den här tiden? Den har ju definitivt blivit mer spännande. Det är mer aktiviteter, det är fler besökare. Det här är branschens stora dag. Ja. Det var ju förut också, det var ju branschens stora dag. Men nu är branschen mycket större. Branschen är mycket mer intresserad av att vilja umgås och träffa varandra och utvecklas. Mm. Så att, som jag sa tidigare, att för 7 år sedan hade vi en semifinal i Göteborg på Världskulturmuseet. Vi hade 1700 besökare. Nu hade vi en deltävling och det var 1700 besökare ungefär. Det är en enormt fin utveckling kan man säga. Ja. Idag så är det ju, har vi en speciell värld för den här dagen. Men tidigare så har vi haft en värld för de andra två semifinaldagarna. Ja, precis. För att det här har ju blivit så stort och spännande. Så att någon måste ju betala kalaset. Det här måste ju kunna gå runt också. Och då har vi sponsorer som betalar. Och de största heter då presentatörer och det är Arla och LRF. Och då har det blivit så att värdar för deltävlingarna är LRF. Och värd för finalen som vi är på nu är Arla. Vad hoppas du personligen på den här dagen? Vad ska hända eller icke hända? Ja, alltså vad jag hoppas det är att alla som kommer hit är glada. Blir glada, känner sig inspirerade. Jag tror... Visst kan man tycka så här att går det att tävla i mat? Går det att tävla i musik? Kan man tävla i konst? Och det kan jag ju hålla med om, det vet ju inte jag. Men, lite subjektivt, ja. Ja. Men det intressanta här att årets kock är ju inte bara en tävling. Visst är det en tävling, men det är också, handlar väldigt mycket om att
driva gastronomin framåt. Mm. Att kockar, branschen möts, träffas, inspirerar varandra. Unga kockar tittar på de här tävlande och ser, jaha, är det så här de lägger rödingen? De tar det till höger och inte till vänster. Ja. Mm. Alltså det finns ju väldigt mycket inspiration och kreativitet här. Ska vi berätta lite grann om det speciella med den hemliga råvarukorgen som var delvis hemlig, kan man ju säga. Ja, alltså det är en tuff uppgift, väldigt tuff. Nu kan man ju, som du säger, att delvis tävling, så kan man ju tycka att hur svårt var det här då? Mm. För de som har tävlat året innan. Dovhjort sadel fick finalisterna reda på för ungefär 2 veckor sedan. Ja. Att det var en av ingredienserna. Och men det han fick däremot nu i morse var ytterligare ingredienser. Och det är tufft. Det är jättetufft. De fick väldigt många ingredienser att välja på. Mycket grönsaker, väldigt mycket grönsaker. De fick välja ut 10 ingredienser. Och då är det, tar man en krydda, vitlök. Så är det en. Så är det en. Mm. Tar du en körvel så har du 2 försvunnit. Och då finns det bara 8 kvar. Och tar du en paket smör så är det 3. Precis. Så att det handlar om begränsningar. Var kreativ inom begränsningarna. Det var rätt intressant att se kandidaterna i morse. När de ställde sig inför den här situationen och välja ut just 10 stycken utav det här fantastiskt dignande bordet. Ja, alltså. Ja. Det måste ju vara jättesvårt. Ja. När det finns så mycket och det, så får man bara ta 10. Och vad? Man har väl bara 10 minuter på sig också. Exakt. Det är tufft. Och sen är det ytterligare svårt. Det är att de här 10 minuterna så har man valt sina 10 ingredienser, känner sig säkert nöjd. Börjar fundera på receptet, så kommer man på, ja, men ska jag verkligen ha den här ingrediensen? Lite prioritering där. Men då måste man ha det. Mm. Har man, de 10 man har tagit måste man använda. Mm. Har man tagit det så måste man använda det. Ja, jättetufft. Jättetufft. Ja. Ja. Så att det här med att man sa då att de har fått reda på huvudråvaran, ja, det är en sak, men sen är ju liksom den stora delen det som hände nu i morse, att välja de här 10 ingredienserna, och det är ingen lätt uppgift. Vi såg ju det på deltagarna att det rörde sig mycket i deras huvud. Ja. Det kommer ju bli jättemycket gäster här under dagen som kommer gå runt och titta på allt som händer här med sponsorernas olika montrar och så. Är det något speciellt som du vill de ska ta med sig hem idag? Alltså det jag vill är att man ska förstås pröva allting och umgås och prata och känna och klämma allt möjligt och bli inspirerad. Mm. Det här ska kännas som en mingelfest. Underbart. Ja. Tack så mycket, Hanna. Vi pratar mer under dagen. Ja.